Spar pengar och gör världen bättre. Det vill projektet We Change för ungdomar att göra genom att lära dem om återvinning och att handla second hand. Din ekonomi var med när turnén besökte Linköping. Jag har väldigt mycket så här, alltså bakteriefobier och sånt där. Och det är väldigt mycket så här, även fast det är tvättat så kommer jag alltid ha i bakhuvudet att någon annan har använt de här kläderna innan mig. Liksom. De flesta i vår ålder har ju inte direkt det där ekonomiska problemet än. För nu får vi fortfarande pengar av våra föräldrar, eller jag får i alla fall. Och så har vi ju studiebidraget som vi kan klara oss på. Att folk dömer andra ungdomar, speciellt när man köper second hand-kläder. Att det, alltså, de tänker mer på att man inte har pengar än på att det är bra för miljön. Sen 2011 turnerar We Change i svenska gymnasier mellan mars och maj för att lära ungdomar om återvinning och att köpa second hand. Projektet är ett samarbete mellan sajten ungdomar.se och företag som Krav, Energimyndigheten och Myrorna. Hos ungdomar just så finns det mycket fördomar kring second hand och en stor okunskap också vad kläder och klädkonsumtion har för påfrestningar på miljö och... Jag tror också att i den här åldern så är det väldigt viktigt att våga passa in. Och då går man kanske hellre till de större modekedjorna som mer serverar ett färdigt koncept. Att producera ett kilo textilier avger koldioxidutsläpp på ungefär 15 kilo. Så att handla second hand minskar utsläppen rejält. Men det är också gott för våra plånböcker. Idag kostar det per märkesjeans i handeln mellan 900 och 2000 kronor. På Myrorna säljs de för cirka 250 kronor. Och även möbler kan köpas för mindre än halva priset. Nu när man såg att det fanns märkeskläder där, liksom, då kan man ju gå dit och kolla. Eftersom ungdomar är ju intresserade av sånt. Den ekonomiska aspekten är väldigt viktig där. Att ungdomar kan faktiskt spara pengar också på att köpa second hand kläder helt enkelt. Och vi märker också att ungdomar vill gärna ha någon form av pant när de lämnar in sina kläder. Att de vill ha en rabattcheck i någon av våra butiker och sånt. Och det är också någonting som vi tar med oss in i vårt arbete.